Jag ska läsa från Matteus evangeliet 7:12. Jesus sa: allt vad ni vill att människorna ska göra för er, det ska ni också göra för dem. Det är vad lagen och profeterna säger. Nu ska jag läsa från en sångtext som jag tycker passar väldigt bra ihop med detta. Att leva rätt är inte enkelt. Vi tänker mest på oss själva. Vi har en mästare som har visat hur vi ska leva. Allt som du vill att andra människor ska göra mot dig, det måste du försöka göra mot dem. Älska din nästa som dig själv. Ett ord som gäller lika mycket idag som igår. Skulle vi se någon som svälter, vad gör vi då för att hjälpa? Vi måste ge henne något att äta så hon kan leva. Jesus har gett något att följa och han ska själv vara med oss. Vi har en mästare som har visat hur vi ska leva. Utan något att äta den dagen. Som en borttappad vante såg jag dig bland smältande snö under taken. Om du var den lumpen som tappats och glömt, var jag handen som kände sig naken. Genom larmande väsen hör jag dig, den tysta som drunknat av ro. Som vimlar omkring, som en viskande röst genom hopen. Genom armbågars trängsel ser jag dig. Genom skuggan av husen, så oväntat varm att jag häpnar och vet, det är du som ger lågan till ljus.